Välkommen till att göra en fin julbock. Vad vi behöver här är handskar. Fast kungsgran är inte så där jättestickigt, men det är bra i alla fall. Så behöver vi avbitat tång, ståltråd och sparsax. Och 4 kvistar ungefär av kungsgranen. Beror lite grann såklart hur mycket det är. Men vi bör klippa ner. Sen tar vi tag i bocken, lägger det på sidan och snurrar fast ståltråden för att det ska vara enkelt att sätta igång. Några varv där så sitter den fast. Och sen börjar vi ta lite av grenarna eller kungsgranen. Vi börjar längst ner på ena foten, bakfoten. Så klär vi foten med bitarna och lämnar klipp. Sidan, den sidan av där vi har klippt högst upp. Så den fina mjuka kanten kommer längst ner. Och så klär vi alla benen. Har man placerat, gör det enkelt för er. Placera materialet gärna nära och klipp färdigt så mycket så det inte tar slut. Klipp gärna när är färdigt allt material med en gång. De där 4 stora grenarna så det räcker. Det är irriterande att behöva klippa med sina meningsting. Men man klär och så när man lägger efter varv så tar man och lägger granbitarna ovanpå varandra så att man gömmer ståltråden. Och när det är dags att flytta till ny fot så ser ni som jag gör där på filmen. Snurrar ståltråden vidare till nästa fot helt enkelt. Klipp inte av den i onödan. Det blir svårt att fästa det hela tiden på nytt. Och så här fortsätter man. Alla 4 benen. Nerifrån och upp. Då blir det snyggt resultat om man ser inte ståltråden. Och då man tar alla kanterna. Baksidan kan man ha lite fulare bitar. Och så på framsidan tar man de fina. När benen är färdiga tar man sin ståltråd och börjar jobba på rumpan. Den ska ju också gömmas med grönt. Allra enklast här är faktiskt att häfta fast lite grönt. Men där är det lite svårt att jobba med ståltråd. Det går med lite envishet och så surrar man fast lite runt benen och runt kroppen. Som man ser där man slingrar och syr fast den på olika håll. Men som sagt, har ni häftpistol, häfta fast på ett par ställen så är det allra enklast. För man kommer inte synas så mycket sen när vi tar och börjar jobba på kroppen. Och ja, det är olika ställen som behöver det här. Allt handlar om att täcka stommen. Och så jobbar man bakifrån och framåt. Och just därför att man gömmer ståltråden så att det inte syns. På ryggen kan ni lägga lite längre bitar. Gärna inte så spretiga i onödan. För att det är bra att handskas och vara mån om sitt material så att man inte slösar bort det i onödan. Så alla lite grövre bitar kan man ta under magen och på sidorna. Och så täcker man bara över med de finaste bitarna som är mjuka och fina i kanterna. Man jobbar vidare. Nu är vi börjar närma oss halsen. Och där är det likadant. Runda ordentligt runt nacken där så att det inte det vita syns. Det är lite svårt där också men i och med att man använder små bitar så blir det lite lättare och handskas med materialet. Och hellre ta några få åt gången och snurra med ståltråd om det känns osäkert att hålla allt för många bitar i handen samtidigt. Så jobbar man runt och runt och runt. Det blir rätt så enformigt sen när man har fått kläm på det. Men fint blir det. Och så jobbar man upp hela vägen runt nacken och lägger nya bitar allt eftersom under ståltråden.
man får rådet rätt hårt så att bitarna sitter fast. Det är trist om de börjar trilla av mitt i alltihopa. Sen börjar vi på nosen och då tar vi nerifrån och upp. Likadant. Små korta bitar. Vill man ha ett riktigt ordentligt skägg här så kan man ju ta lite längre bitar som har förgreningar. Så blir det stort och tjockt. Men annars tar man helt vanliga bitar och så har man jobbat upp sig. Och det är dags att börja jobba på hornen. Där sitter ju fast redan två stycken ståltråd. Så det är bara att klä dem. Inte för tajt, för det är, då kommer man se mycket av ståltråden och det är inte så snyggt. Men jobba hela vägen och här är det dags att klippa av och snurra fast det på området. Så gör man den andra hornet likadant. Därefter blir det lite snyggetillning. Det vill säga gå igenom bocken och kolla om det finns tomma områden någonstans. Om det finns något som sticker ut eller fult. Då fyller man på och så klipper man av och jämnar kanterna. Och tada! Sen är det bara att knyta fast ett litet god julband och beundra sin fina bock.